Hej, Fredrik här. Visste du att vi har ett Internet of Things-lab för små och medelstora företag här i Kalmar på Linnéuniversitetet? Har du också fått känslan av att det händer väldigt mycket nu? Vi har en revolution inom Web3, Internet of Things och saker som faktiskt kan påverka vårt samhälle och affärer på ett fundamentalt sätt. Vi säljer inga prylar, vi säljer inga tjänster, utan vårt mål är att stärka ditt företags affär med IoT. Vi är finansierade av EU, Region Kalmar och Kronoberg i det här projektet just för att hjälpa små och medelstora företag inom den här regionen med IoT. Och vad är då det? Jo, det handlar om all typ av utveckling, att vi testar nya typer av sensorer. En trycksensor till exempel, om man behöver mäta sitt tryck i en anläggning. Om ni har befintlig utrustning idag som behöver kopplas upp. Det finns fantastiska möjligheter för dig i ditt företag faktiskt att hitta nya affärsmodeller. Göra saker som ni redan idag gör, fast gör det på ett effektivare sätt. Och kanske till och med hitta nya affärsområden som du inte ens har tänkt på innan. Och inom projektet så har vi flera ingenjörer, forskare och affärsutvecklare. Och vi genomför flera stycken olika aktiviteter, föreläsningar, on demand, till er. Varje månad en Open Lab Day, kom hit. Och vi genomför också workshops, både praktiska och möjlighetsworkshop. Framförallt så bedriver vi också flertalet pilotcase där vi hjälper ditt projekt på ditt företag i IoT-utvecklingsresan.